Rezultaty na svema ponosu zvanični. And the gold medalist, the first place, goes to Faroe Islands with time 3:51:44. Prvo mesto, zlatne medalje, vremenu 3:51:44, Farska ostrva, Jonsen Karl. Carl Johansson cuphoismästare. Förra året i Stockholm för upp till visar cuphoismästare. EM-cup förra året Carl Johansson och Jesse Löfgren skriva servo. Vi skulle höja. Ladies and gentlemen, please rise now for the national anthem of Faroe Islands. Dame i gospodo, molim vas da ustanete za himnu Farskih ostrva. Vetre så rant vårt av sommar Signe börjar Ladies and gentlemen, this concludes the victory ceremony for 400-meter freestyle for men. Dame i gospodo, ovim završavamo dodelu medalja u disciplini 400 metara slobodno za muškarce. 3 minutter, 1,4 sekund. Det Shotsa Nuttøres med. Vi er som slutse helt opp i elitene værende ikke fremannet. Gull förjar, silver till Italien, bronsa, stora brett. Här ser han för att ta 8 sekunder med den stora innan så 8 sekunder. While you're enjoying it, Ja, var? information for you. The ones that qualify for the final race of 50-meter men's stroke for men. They are Carl Johansson är så släkt i teacher. Han är helt där så. Sen kan jag också inte bli kvar det har skadat. Så höjde på! Norrländska juniorresults here shall now Sex och första ser han teacher i 5 sekunder. Jag vill skjuta som Norrland. Farskih ostrva, Carl Johansson! Carl Johansson är cupvinnare till Förjar. Han var ännu Ladies and gentlemen, now please rise for national anthem of Faroe Islands. Dame i gospodo, molim vas da pozdravite himnu Farskih ostrva.
37. I prvo mesto, zlatna medalja, u vremenu 15 minuta, 18 sekundi, 37 stotinki sa Farskih ostrva, Johansen Bang! Halsen Øysene. Det kan jeg bare på en stand. Vassåta.